Stödblockaden har 24 timmar. Varsågod. Stödblockaden. Kan jag hjälpa dig på något sätt? Du, jag ska ge er ett gott råd. Jag tycker att du och ditt kommunistpack ska dra härifrån fort som fan. Jag tycker det låter som ett hot. Ja, tänk om det är det. Men vad har du för intresse i den här affären? Ni ska inte trakassera min kompis. Vi trakasserar ingen. Nej, nej. Ha bara en liten blockad. Ja, och vi har rätt att stå här. Ja, det har jag också. Nu lägger du av oss, annars ringer jag polisen. Det vore väldigt, väldigt dumt. Bö! Yeah.